Kom igen nu, Erikslund! Yeah, there's really small sizes, man. This is large, usually. That's great, yeah. Yeah, we're a couple of spots. I thought we had an Aussie accent in there somewhere. You guys all students up here? No, quite the opposite, weren't you? Nej, just det. Måns sitter där. Han är ju lika lång allihopa. Han ska väl squirt. Gello! Are you guys like Uppsala or are you... Oh, what's the team? 10 Vika. Yes! Kom igen! Backline offside, 13 offside. No, the have enough players for matches. Yeah, we found them because they're nice. Struggling to get players here to three divisions. Premier League, first round, second, third. We're struggling to have you guys to be on Sunday. So we made a deal with here. We'd give them all our free play and the dead players between all those and they pay for us and vice versa. And if they needed players in Division 2, then they can score their heart. It worked out pretty good like that. Yeah. I think it's the way to go these days. Yeah, definitely. Especially in Stockholm, because there's now five teams. Two of them. Stockholm, Malibu. Which is like the national training camp.
Get low, there we go. Nice. Nej, det är turnover. Om vi kastar in inkastet, de får den. Det är turnover. Vänta, vad sa... It's fucking shit. Yeah, the one right in front of you. Yeah, go there, ball, mate. Here you go. Another one over the fence. We get that one, there's those ones back. Yes,
Låt! Yeah, Ryan.
Backa ännu mer, lär fyra på minuter. Här, killar! You, fullback! Nice, Jason! Let's go! Not kicking that one. Better than that. Pressure on them now, boys! Come on, guys! We jump! We jump! Go! Go! You got pace, mate. Use it. You got pace on the outside. Use it. You're running back foot, mate. Alla ska. Vatten, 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 vatten. David! David! Oh, förlåt. Jag väntar det en sträck. Ni har tid. 50 sekunder. Alla ska driva killar. David! 40 sekunder. Locky, order. Can you come on at 8? Yeah, now. Yeah. Need like a water off. Hey, 40 hey. Seconds left. Water off. Last play. Last play, Dave. Last play, Dave. Coming off. Hang on. I'll go off. Yeah. Han ska skjuta rätt in och så. Ah, men. Go on. Yes, but I've already said that. Han är som om man är dåligt. Jag har ju sett dagens. Vilken service! Ja, fan. Det är
dagis. Ungarna ska gå. Hallå, har du koll på klockan nu då? Ja, jag satt. Du water! Han har fått det. Anders, du water! Han var här, sorry. Okej, vatten, vatten. Han är så liten så han är lätt att missa honom. Det blir kallt att ha honom. Inte för inte. Nice one. Var det handen som knäckte? Jag släppte en kille, strax, men jag måste ju... Han vet inte vad det var, men det kom ut. Det gör ont. Och det är här och här. Ja. Det var som... Är du redan? Eller? Tejpa upp det. Det går ju tillbaka. Skitbra. Jättebra. Finns det fler flaskor, eller? Ja, det är ju... Ta alla flaskor ni hittar. Den flaskan... Har ni inte bara det, eller? Eller vi lämnar den här, den är typ halvfull. Ja! Den kan passa runt. Nice boys. Swing it wide! Hands! Hands it! Yes, hands, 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 hands! Go on! Yeah. That's what you're talking about! Yes! Yes. No boy now. No, don't give it to me. Där är en forward som får helt frispel. 20 meter rakt fram. Oh,
Oskar, kan jag få vatten? Här, Oskar. Det är bra tackla! His ass has to hit the ground before his shoulders. We can't lift them and drop them. No, you've got to go with dumbbells, but not on his head. You're not really supposed to lift them either. But you can do that and whack them down. And if you lift them, if you're visibly kind of, you lift them like this, then that's a fucking dangerous thing. To your stomach. Yeah. It hurts like hell. And you'll get your boot in your teeth. Simple as that. If you lift them up, you're going to get your boot in inside of your head or the teeth or whatever. You just first hand experience. It's so nice to get a good leg on, so. Why don't you do it? Because you're kicking in the head. Not because you're gonna dump the other person. Support him, come on again! Back over! Clean! Come on! Yes, Lockie! Support him! Come on, Lockie! Oh!
allowed to do, eh? Vatten. In vatten. Ta hela det. Igen! Vatten, va? Ni hinner. Bra! Det var bra. Kämpa takten. Det är helt knäpp för det. Det var... Det här är sådär. Ja, jag misstänkte nästan. Det var några fina tacklingar och det där... Det är synd att man inte blir snabbare. Det gick bra nu. Det är fan. Vad har du gjort på? Han gav för lite att fylla den. Vad ska du ha? Jag skulle bada i havet, men det var jävligt grunt. Får en klippa. Det här var inte bra. Men kom igen! Ja, det är det jag menar. Det hade inte funkat annars. Vad är det här? Det är att de skrider runt oss på sidorna och växer något. Jason åker dit varje gång. Han går för ner. Han, det är alltså ett halvår för tidigt. Ja. Han går ju så fort Jason lutar bollen, inte efter den här. Inte en lyftsäck. Vad han skulle göra och fejka några gånger. Kör sådär. Alltså, han är ju lika offside nu så att det spelar ingen roll. För Oskar brukar köra den. Alltså när jag körde ofta samtidigt som bollen hamnar som mig så tog jag en tag i isen. Våra klungar brukar köra den. Den är jävligt effektiv om man har en bra domare. Ja. Men nu lägger vi det på nivån när vi försöker tillåta mycket för att det ska bli spel. Liksom. De har inget mycket tryck på klungor. Nej, det var det jag trodde att det var det. Men jag tycker det är klart att det är ganska bra. De ser ju ut som skar. Ja. Så när vi kör med Ian Anton som toppar, då blir vi varenda. Ja. Jag är ju så jävla ovan att jag hamnar i baken. Så det kan hålla oss stilla tiden. Alltså, det har varit lite... Men det är mycket spel till kort, så att... Ja, det är mer än det. Vi har spelat totalt 33 minuter. Tackla! Ja! Bra! Bra!
Matten killar, vatten, nu är det läge. Nej, att de bara... Filma istället? Nej, jag ska inte på bollen. Fan. Ramlar inte ner. Jag ska hoppa. Ja. Det är skönt att höra det igen. Man blir på kort i mål. För då vet man att livet är bra. Det vet jag inte. I know you know, but... Få se. Crouch. Jag har inte pratat om det. Bind. Set. One. Marit. Marit. Vill du filma? Vill du filma? Ja. Det var
Vem var det? We made a line break as well, and it was actually a turnover because we won our own kickoff. Yeah, I'm sorry, that's not like it back here. And we start going to Dom, then we thought we thought. Oh, men det är faktiskt... Jag började, det är inte så lätt att veta alla de här. Nej, nej. För då har man inte kämpat. Sorry, och ger bort bollen. Det är ingen turnover på så sätt. Eller du bara förlorar bollen. Det ska vara lite svårt. Ja, det är skitsvårt. Hur känns det backen? Hang it up, lad! Du har inte sett att det var en av dessa. Det är det som är att backarna missar att gå in. En del av backarna missar att gå in i platsen. De blir stillastående. De tar inte steget och trycker. Utan så fort bollen ligger så tror de att de bara kan stå. Och det är faktiskt... Det händer väl allt för ofta. Och det trodde jag vi hade sluttit lite mer. Det blev en sommarskjuta. Ja, det var det. De tror liksom att de står bara. Jag sa att alla skulle få på sig. Istället för... Det är väldigt viktigt att Jesus får börja ville spela. I 60. Oskar, säg det till Jason då. Säg det till Jason. Säg det igen. 16 måste vi. Nej, det går inte. Va? Ja, men du måste vara 16 på 15. Jakob, gå fram. Han kan sparka bara en meter fram till sina killar där. Vad gör man där? Nu kan du gå igen. Where's the wing? Hur mycket har du spelat på det? Ingenting? Nej, det var det jag sa. Han behöver komma. Nej, men okej. Jag har inte skött. Men då går det, nästa biter med Jakob. Jakob, du har 2-3 minuter till, sen biter du. Den här unge mannen. Han har inte spelat heller? Nej, han har inte spelat heller, inte han heller. Okej, men jag har ju... Nu kan jag hjälpa till att run the bench. Okej, så jag vet inte det. De ställer sig bara. De trycker inte. De står så här. Som att bara pusha. Men det, de måste... De tar upp i det här. Och bollen är där. Nej! Vad synd. Vad hände? Valla gjorde säkert mycket bra. Sin linjen är 16 man. Fy fan vad snyggt. Det var... Pontus! Yes! Det var faktiskt. Man gillar. Det var på för det. Man får få en liten. Det är så mycket. Vi går tillbaka. Vi försöker. Vi får tillbaka. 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 Vi får
Ja, du står på planen. Nej, kan du komma upp och filma eller? Vad ska jag göra det för? Jag spelar då. Varför inte? Du spelar inte alls det. Kom. Go!
som har, han, många bara vill svänga upp den och bli tacksam. Ja, grejen är, det är den som kommer in, det är han som ska kalla på pop. Annars händer det där nu. Håll i bollen i det läget. Så kalla så den kommer så är beredd på det, annars kommer det hända precis så där. Kom igen, kör nu, kör nu! Kom igen nu! Upp! En till hand! Ja, vänster! Bra kommunikation! Prata med varann! Varsågod! Hålla kicken! Kalle, kom! Nej! Jag har ju flera gånger jag var på väg in när jag är på deras plan. Jag vet inte när jag är på en bollhållare och drar mig tröja, men det kanske är... Om du har någon tacklad i luften, då är det rött. Ja, det är det. Och så blir jag tacklad en gång över höften när jag sprang. Två killar på dig och två meter. Waller! Waller! Ska du spela? Jag kör det här med. Vad spelade du på vilken plats? Vad spelar du då? Ställa på dig. Vad spelar du? 13 ska vi bli in. Är det någon som kratsar? Nej. Kom an. De mjuka ser jag. Valle, rakt in i huvudhöjd. Vad gjorde han? Han kan vara rakt in i huvudhöjd. Han faktiskt inte över på. In i huvudhöjd. Förstår du vart det blev? Ja, det är helt på det klara. Det blev en sån. Det blev en surprise. Ha med vattnet! Hela! 14! Vi går på planen annars. Kan jag gå in nästa? Ja, okej. Vad spelar du? Spelar andra led? Vilka andra spelar andra led? Jag spelar andra led. Om hans knä, hur är det med honom? Han har knä. Anton. Ja. Stånger du? Hur mycket går? Vilka spelar andra led? Ja! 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 Det har gått 15 minuter! Hand i huvudet eller ögon eller? Munnen. Sätt dig ner. I huvudet. Ja, sätt dig ner borta på bänken. Sen. Fine! Tack. Come on! Yeah! Amen!
Jag har fan skit här. Jag har det här, jag har det här. Vad fick du smällen? Så, en hand. Vad är det? Han är lite slöna, fäller vid blicken. Han är groggy, han ska sitta där. Han ska inte spela mer. Det var ju någon match. Vi kollar honom igen om 5 minuter. Vet du, är det någon som hänger på och fyller på lite vatten? Så du pratar lite med honom och kollar att han... De där är ganska fulla. Vad är det för dag idag, Måns? Är det några tomma? Bra. Vet du vilket datum? Där ute. Det vet jag. Nej, jag kom på det själv. Vad är postnumret här? Hurry up! 2 minuter kvar. Okej. Nolla. Och sen är vi sen om 3 minuter. Nej, han gillar han. Gillar. De Tidtagning! Tidtagning! Det är där! Oskar! Jag första man! Kom on, Peder, vad spelar Oskar? Det andra. Han har bytt lag för att de är för få, de är skadade. Det är egentligen bara meet. Är du skadad? Are you hurt still? Sure. Then you two are the guys who don't win. And then... Ja, var försiktig med det. Den här behöver inte så mycket. I said, he's not going to play unless we really have to, because he has an infection in his body. Vi är nere. Vem är nere? Va? Om han inte kan så får du gå in. Luki, en engelska kille. Ja. Jag vet inte. Det finns ingen låda, det är bara Therese låda. Jag åkte inte så mycket sådana hela dagar. Guys, you need one more! Jo, men jag åkte lite som... Vad vill du med? You're not going to play anymore today. Just Flamingo. I came out of that scrum and the leg went backwards and stepped on. Come on, guys. Just give me a couple minutes. Okay. Just a little bit scared. It's an odd injury, so. Ah, okay, of course. A bit scared at the moment. Kom igen nu! Kom igen, Eriksson! Panna! Okej, okay, Loke? Yeah, just a flamingo just went. When you were in step with a straight leg, I went back like that as I went forward. I had one of those with my arm, but it didn't extend. Yeah, exactly. It's just one of those ones. I was practicing and somebody came in.
Mycket fucking skräder. Det är bra. Filer allt. Det är mycket. Det är That's it. Get up, it's one! Aaron! Get in that fucking rock! Aaron! Fucking run in there! They're just standing. He's not fit, but he should be. Aaron! You just run short distances all the time. Run! Quick! Yeah! I'm going up, here! Yeah! I'm with you! Wanna stay in the face, Ponax? Armor! George! Release it! Release it! George! Up! Go up! Yes, yes! Do it! Come on! Luke! Yeah. Luke! Put the pressure on him! Get one! There we go. Oh. Lost ball on my green! Advantage! Det är svettigt att stå vid sidan om. You can play it as long as you want. As long as it's clean flowing rugby. As long as it's clean and flowing, nothing's impeding. And usually you play it 2 to 3 phases. And then he'll say advantage over. Okay. And you'd only play it if it's a minor infringement scrum. It's a half arm or a full arm. Det beror på hur du får göra själv. Hur du mår. Du känner ditt eget, din egen kropp bättre än jag. Kan vi spela? Ja. Kan du spela? Ja. Ring lite nu. Ring fram och tillbaka här. I just started last year. Och då känner du om det börjar... How many seconds did you say? Enough to get to the ground and play. Because I was in the air when I held it. And then as soon as I got down and presented... Never mind. If it's a maul, he's got a call. Get low! Roll away! Roll away! Stubborn like possession. Okay. Vad hände? Knät. Det var liksom inte helt oväntat. Du ska inte spela, Måns. Du ska inte spela. Dina ögon var... Jag vet inte hur du kände det, men du såg jävligt risigt. Jag tror du har fått lite jävla det ser ut som han har. Jag vet inte hur han ska. Han får hästsvans i nog. Ja, för det brukar han. Han har hästsvans på huvudet typ. Ja, men det är eller så kan han faktiskt ha hjälp. Nej. Vi har nog inte det. Du har inga kylskåpar. Nej, den sista drog.
helt bra. Hur lång tid är det kvar? Det är sista. Who is in on wing? Är det en kvart på? Kolla David, kolla David, kolla David. Står det nu? Någon ska spela krass. 6 poäng. Vatten, vatten! Kan du spela krass? Så nu leder vi med 4 poäng. Kom igen!
Men det är för att ingen annan går in tillräckligt hårt i racken. Du förlorar varje rack. Nu ligger vi under. Ja, jag tror det. Ingen försökte ens gå. Jag finte inte någonting, jag springer bara rakt. Inte en jävel som flaskar. Nej, så förra gången hände det tvärtom. Då svängde vi fem spelare på den bollen så fick han springa helt fritt istället. Jag vet inte vilket som är bäst. Eller sämst. Någon åker på spelarna. Kom igen! Kom igen! Kom igen! Peder, hur långt är kvar? Grejen är att om jag tar ut Lukas som är propp, då måste någon annan kunna ta hans plats. Det är nästan 10 minuter. Ser jag nu? Help him! Yeah, run! Run, run, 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 run! Men hej! Kom igen! Kom igen! Ska ni byta in lite killar? Kasper? Ja, vem vill du byta mot? Vem spelar på din position? Jag är så tjej någon typ 4.
Hallå Peder. Jag tror han sa att Erik Lund leder med 2 poäng. Ja. Det är det, ja. Jag kommer dig som är nära. Det är bara
One minute! Kom igen, en minut till! Får tigga wide! På den! Still it! Oh, go, go! Vänster! Vänster! Höger! Tight, boys! Nice passing. Nice. Oh. Honom! Backa! Backa, backa, backa! Kom igen, med! Bra, Anton! Så, ja! Swinga! Hjälp, Jason! Hjälp honom! Bra, stark! Där, ja. Bra, Valle! Täck ut! Nej, men inte in i vad gör du? Vad är tiden, Peter? Tack! Tack! Kicka! It's time! Kick it out!